Non, mince. Ace! Avec tes snacks, t'as ça. Ace, fan vad alla ska ringa och hålla på hela tiden. Man sitter och spelar. Kan lägga någon och börja. Vet du hur det känns? Lyssna. Många... Bunda Warrior! Han kommer in och räddar dagen. Kanters. Uff! Pickar han eller pickar han? Han också. Han också. Jag springer inte och omfattar. Han också. Han är till vänster! Katte... Han är på den där strafen. Vi tar. Ta den grabbar. Tar vi ju! Han är nere på backen ena! Manglar. Nu kör vi grabbar, nu kör vi! Vad hände? Varför vart du... Fyra väl. Stryk! Eller alla var stabbade tror jag. Fan. Vad fan heter det? Trång skett. Vaaah! Fuck is up guys. Hallå? Hallå eller? Hallå där gammal. Det är jag som är kaptenen här. Ni lyssnar på mig. Ja. Säg då. Ni får välja vart det ska gå. Men gå ut, varför står de och... Utpost. Hjälp mig, en stairs. Ja. Det är lugnt att ta alla hårt på. Fan! Konde! Så ja. Vad har ni gjort utan mig, boys? Ja, du slaktade någon. Jag var ju bara ute. Jag var bara ute... Första rundan avklarar grabbar. 15 till. Nu kör vi. Grabbar. Boosta mig mitt, boosta mig. Vi löser det. Boost, let's go! Jag är längst bak. Där? Ja. Ja? Hoppa, spring på mitt hopp. Fan, vilken utplacering! Vilken jävla... Åh! Vi är sjuka, boys. En cat, en på, åh. Stairs. Bra och korta. B dog, sista A djungel. Han var där. Nej. Bra Eppeljus. Du är bra. Jag har inte gjort 5. 59 kitchen. Danny Peak. Vi drar en A-smokes, men jag och Lilla ska mangla. Jag ska Granny Peak här nu. Hur sa du min fina pojke? Hur sa du? Det smakar CT, vars. Det är sjukast jag hört. Bra. Ut. Default. Att jag träffar. Nej, det är första grabbar, det är bara springa. Stär, se. Pallas. Bro. Bråna, nu kör vi. De andra rundorna med, så klarar vi där. Va? Jag vill inte vara så. Hey, grabbar. Alla ut, slå på en gång. Ingen flash, ingenting. Nej, det är bara gå. Jag kommer att mangla ut Pallas med AVP. Jag tror på det. Ta deras. Ja, en linkad. Dog. Båda dog. Ut. Åh, alla dog. Snyggt. Du är snygg. Pappa. Snyggt. Ingen smokes, ingenting. Bra. Ja, nu säger Lilla här att han ska springa ut mid, va? Ja, men uppfattat. Och vi behöver supporta han. Asai dog. Ja, manglar de boys. Där är det flashat. Där är det flashat igen. Är vi? Ha en på B. En på B. Ta ut en så har vi hela sajten. Bro. Håll A så går jag hämta. Jag har en utbrinne för att lyckas ett bra grabbar. Ja, alltså där du. Ja, bro! Jävlar, vad rädd jag blev alltså. Du gör narr av den där killen med 4 winstreak alltså. Eller, vad har han? 6 winstreak. Alltså det är inte ens svårt. Begrabbar vi gör narr av den som har 6 winstreak alltså. Ja, varför har han det ens? Exakt. Pills, jag vet inte. Ja, han förtjänar inte den direkt. Boost!
dog på det. Sista ocean. Sista ocean. Planta inte för CT. Han kommer nog picka det. Jag håller i. Ser du? Han kommer sitta. Ja, jag visste att han sitter där. Ja, jag gömmer mig bara. 26. Jaddå! Resten skiter du då? Jag tror du gav det bort det där en stund när du sköt. Jag ska ut connecta det. Nej. Jo. Du har inte köpt något där. Ska jag ut med en Glock? Ja. Det är grannepik där. Där box. Stairs. Ni är sjuka, boys. CT sista. Oh, skoj! Nej, det är plantat, boys. Nu kommer det femman upp i helvete. Glocken, alltså. Vad gör du? Jag sprang upp i Glocken och dinkade två gånger. Ja. Tittar vi på roleplay, eller? Ja, yeah, roleplay för nöjligt. Jag gillar såna här porr-roleplay, du vet. Jag har sjukvårdare och sånt. Jag tittar på en app där. Vad säger du? Han är dinkad, Hugge. Hugge, dinkad. Han är toppen, så det är han normalt har jag varit med. Ja, det är väl alltså fel. Alltså grabbar. Ja, grabbar. Ja, men det, ja. Grabben, jag har för bra synergy, alltså. Fan, det är sjukt. Det här är det sjukaste jag har varit med igen. Någonsin. Det är granne pik. Du har 11 koder, jag gick från 0 koder. Ja, det är en gång. Han går från bäst, sämst till proffs. Du vet inte, tydligt. Pallas. Tog han då. 84, short. Va? Ja, okej. Fuck, han är fan sagt. Jag flashar mig själv. Yes! Yes! Oj, oj, oj! Såg du alltså? Det var... Ja, det är det där. Nej, nu är det stängt. Jag stänger av. Ja, jag stänger. Vad är det för musik du håller på i bakgrunden där? Ja, det är fan känns som håller på. Ja. Är det nya bossystemet eller? Ja, jag har stängt av nu. Ja, det är stängt mid boys, det är stängt. 92! Tror du det? Bomb ligger mid, en till mid. Såja, sista... Såja! Eller? Är det GG? Vet du vad vi gör? Stå där. Ska smoka. Ja, stå i smoke. Ja, fan. Jaha, det är en bomb där. Är det bra nu, eller? Ja, ja, ja. Jag ska distrahera så knivar jag. Ta av den här så han har mig. Ja, fan. Smoken är bort. Han är ju segaren med stegen. Han kommer ju till spel. 50. Men döda bara, jag orkar inte köra mer, seriöst. Jag är fucking trött nu alltså. Men snälla! Jag är ju reporter för trolling alltså. GG. Ja, tack för matchen. Tack! 300 mil, 300 mil, 400 mil. Stabba ur. En charmuta kommer connect. Alltså. Free fire höger sida i länet. Ge mig din digel, Anton. Aja. Du får den när jag dör. Du dör ändå. Ja, men jag hade duellbarett.